Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det inget Fortnite-game, men det kommer handla om Fortnite. Det är så att jag har blivit sponsrad av ett företag som heter Proxy. Det här företaget har ett starkt samarbete tillsammans med några som heter Moose. Moose i sin tur, de har ett samarbete med Epic Games, vilket betyder att de gör miniatyrgubbar, miniatyrsamlarobjekt, och nu släpper de sin första våg av Fortnite-gubbar, vilket jag tycker är galet coolt. Jag längtar redan till våg 2, och under hela detta årets gång så är tanken att de ska släppa över 100 nya skins eller nya gubbar att faktiskt samla på. Så jag är galet nöjd att de hörde av sig till mig och bad mig om att få vara ambassadör eller ha ett samarbete tillsammans med dem, så att jag får ta del av de här gubbarna och börja samla på dem. Det vi ska göra, det är att öppna en dropbox, en lootbox som har kommit. Så jävla coolt. Snacka om packaging right alltså. Jag tycker det är skithäftigt att de skickade i en loot crate. Jag ska inte ljuga. Det är ashäftigt. Inte nog med att de kommer släppa över 100 nya gubbar, så kommer det komma byggnader, det kommer komma fordon och så vidare, som då man kommer kunna samla på eller leka med eller vad man vill. Beror ju lite på vilken ålder man är. I introt ser det ut som att jag leker, men det gör jag inte på riktigt. Jag vill bara samla på dem. Men vi kör igång, vi öppnar väl lådan och kollar. Så cool! Åh jäklar, vad cool! Okej, men vi börjar lugnt, vi börjar lugnt. Vi får inte se. Första gubben som de droppar, det är Drift. Jag kommer visa alla i slutet av videon också, så stanna gärna för att kolla på dem lite mer i helhet. Men jag tänker vi öppnar varje låda också faktiskt, för att jag vill se dem på hur de ser ut när man håller i dem, känner på dem och så vidare. Så att vi ska se om vi kan få upp den här rackans lådan. Så jäkla häftig. Här har ni den lite bättre kvalitet. Nu fokuserar kameran också. Där har ni Drift tillsammans med en AR och en Famas. Det som också är rätt nice med dem är att du får med vapen så du kan byta. De kan hålla i olika. Du får även med en platta som de står på. Så att jag tycker de är... Kvaliteten är riktigt bra, de är sjukt häftiga, de känns bra, det känns som att det är bra kvalitet, det är ingenting som kommer ramla sönder när man leker med det eller så heller, om man nu vill göra det. Mina kommer stå riktigt bra uppe på en hylla och bara se så jäkla nice ut. I box nummer 2 så var det faktiskt två stycken i samma pack. Det är Carbide. Där kom det. Ni har Carbide, de är riktigt bra kvalitet, målat, alltså allting är målat bra, det är inget som ser konstigt ut. Så det var Carbide och Sergeant John C. Han ser lite annorlunda ut i ansiktet mot vad han gör in-game skulle jag vilja påstå, men det är fortfarande inget dåligt jobb, den ser fortfarande... Man vet ju vilken gubbe det är om man ser den bara så här liksom. Svintuff. Ni ser, de är inte större än så här. De är inte högre än 5 cm. Så stora är de. Det är inte slut än. Låda nummer 3. Paket nummer 3 är också ett dubbelpack som jag har fått hem. Och det innehåller bland annat teknik. Se om vi kan få in tekniken på detta. Där har ni henne. Teknik. Med sin feta roller pickaxe.
Dessutom så kunde man sätta fast en sniper på ryggen. Som är väldigt enkel att plocka bort. Den sitter bara med en plutt liksom. Så den är lätt att plocka bort om man inte vill ha den där. Men jag vill försöka få med alla detaljer liksom och alla accessoarer som kommer till. Åh nej, jag tappar plattan. Sen har vi en som är riktigt tuff. Här börjar det bli lite av de mer coolare skinsen, om man får säga så. Här har vi freaking Love Ranger. Så fokuserar den bara på min hand just nu. Där har ni han. Han nästan hoppar fram. Han har en big shield i ena näven och en pickaxe i den andra. En standard pickaxe. Återigen, allting är väldigt enkelt att fixa med. Vill jag inte ha den big shielden så bara plopp. Så sitter den fast med en sån liten plopp där uppe på. Det är bara att trycka in den i handen. Och om man kan sikta. Det är lika bra att sikta på detta som i Fortnite. Så. Jag tycker han är stencool. Då kommer vi till den som jag tror är min favorit faktiskt. Av dem allihopa. Och det är Ragnarök. Jag tycker detaljerna är så jäkla coola på Ragnarök. Jag tycker de har gjort ett fantastiskt bra jobb på just denna. Den kom även med... Se om jag kan hålla kvar min hand här och behålla fokus. Den kom med en ytterbitte liten scar. Den är ju skithäftig. Tyvärr så ger... Den här kameran gör ju inte dem rättvisa om man säger så, utan de är svincoola. Det är skitmycket detaljer på dem. Även denna är bara att klicka i här bak om man känner med en liten pigg. Så sätter den sig. Då kan han ha båda. Skithäftig. Ragnarök. Min favorit. Vi kommer till den sista, men jag vill att ni som tittar på detta, ni ska lämna en kommentar om vilken ni tycker är coolast och vilken som är snyggast av alla de här. Nu kommer vi till den som jag personligen tror att de flesta kommer tycka bäst om. Men jag kan ha fel. The one and only Mr. OG, the Grim Reaper himself, Skull Trooper. Bam, bam, bam. Han är också svincool. Han är så tuff. Jag tycker han är skitcool. De har alltså skickat mig 3, 6, 7 gubbar som jag fick i Wave 1. Och som jag sa, de kommer att lansera över 100 gubbar på detta året. Man vet inte vilka skins som kommer heller. Det är det som gör det extra spännande att börja samla redan nu. Tänk om Skull Trooper blir en OG och blir slutsålt eller något i den stilen. Jag kan knappt bärga mig till våg 2 när våg 2 kommer. Jag ser fram emot det som tusan. Jag tror att eventuellt de kommer skicka mig en ny box. Så om ni gillar detta så glöm inte tumma upp allihopa. Glöm inte prenumerera om ni är nya. Och så glöm inte heller att lämna en kommentar om vilken som var snyggast. Jag kommer köra lite saftig B-roll här efter. Så att ni får se dem lite nära håll. Hur de ser ut och hur de är på ännu lite närmare håll. Så titta gärna på det innan ni stänger av. Så får jag tacka för mig. Ha det gott. Hej.